direkt. Felaktigt uppkast när man tar bollen på uppväg. Ska nå sin högsta punkt innan man får beröra. Och Tony Prostran börjar med bollen. Passar in sig till Jocke Kjellblom. Matchens två första poäng. Sigurdsson. Offensiv foul. Charles Barton för den blåsningen mot sig. Charles Barton har skämtat sin första foul. Då finns det bollen från sidan. Wissing. Överraskningen, startfemman på bollen i vingen. Bäringsson med returen. Barton. Tre poängare. Ja. Måste vara skönt att bidra med något positivt efter den där offensiva faulen starten. Prostran får tillbaka bollen. Svarar vi med en trepoängare. Ja, jag tror det är viktigt för Prostan. Han har fått igång skyttet tidigt i matchen. Right med bollen. Inside. Hänger i luften. Får foulen med sig. Och det är Gustav Sundström som får den. Gustav Sundström kommer in första fall. Skottsjön. Nummer 7. Akin Wright. Akin Wright har en väldigt produktiv säsong just nu. Dryga 16,9 poäng och 9,8 returer. Det är väldigt produktivt. Missar andra kastet. Oh. Edwards. En block av Jocke. Starkt. Morrison med en snabb trea. Nu springer Sundsvall. Bäringsson på chans. Nej. Right. Edwards. Morrison försöker skydda ringen men inte så bra. Pick and roll. Snabb move av Prostrand. Resulterade en bak på Sundsvall spelare nummer 7, Akin Wright, som går sin första bak. Dolphins första straffkast i matchen. Dolphins straffkast, Tony Prostrand. Prostan missar andra kastet. Ja, Wissing börjar ju hålla Sigurdsson. Det känns som att han har fått ett uppdrag där. Ja, men så är det. Och Ludde har fått... fått på deras pointguard och Gustav har fått på Barton här och så att ja, det är en intressant matchup så här i början. Ja. Ja, tufft under korgen. Bäringsson är, han är inte så jättestor egentligen, dryga två meter, men han är väldigt stark och det märker man här. Jocke kommer inte riktigt in på korgen.
Varken anfallsmässigt eller få tag i returerna. Och han stänger rätt bra där. Och det är... Wissing får sin andra foul nu. Fallet var nummer 7. Wissing får sin andra foul. Fjärde lagfoulen. Bollen från sidan. Team Wright. Syns det är ett bra jobb. Men Team Wright gör ett bättre. Ja. Fick en rull med Prostrand och Kjellblom. Får ni den där? Nej. Måste två sekunder kvar. Iskallt och första. Ja, en riktigt fin pass här. Man går upp och headshot då. Går upp med två spelare när screenen kommer och hinner inte tillbaka. Han visar på tålamod där, andra hade fått panik. Ja. Edwards sätter sin trea efter två missade skott. Ja. Som sagt var, Sundsvall har svårt, man kan inte lämna dem för de skjuter bra som sagt var. Det... Ja. Fimo Morrison. Sundsvall nummer 13, Edwards. Här ser vi spelet här, har du screenen. Man går upp och hedgar med två spelare. De ligger kvar. Och sen tappar man bort Jocke där. Ja. Ja, det var skolboksexempel. Absolut. Det är svårt att spela då när man hedgar därför att Prostan backar av. Han dribblar ju tillbaka upp och då vet man inte. Man kan inte sätta tryck på bollen. Och då låter man spelaren kunna passa istället. Så det är alltid en avvägning du. Charles Barton tar upp bollen för Sundsvall Dragons. Edwards på lyckan igen. Team Wright, Sundström. Oh! Det där var väldigt det var inget imponerande dunk. Det var ingen som tvekade där. Ja. Ja, man hörde det i arenan hur publiken reagerade där. Nu tog Edwards returen. Jag var lite övermodig med den där dunken. Ja. Fick en bra... Här får sig dunken igen i repris. Sundström hoppar förgäves. Ja, det var inget. Ja, inte så mycket däremellan. Micke Lindqvist har kommit in. Ja. Mm, får vi se. Och Ludde får vila en liten stund. Prostrand. Tony! Rostrand har börjat dra den här matchen med assist och poäng. Det där är Barton bra. Micke Lindqvist spelade ju med Sundsvall förra året. Just det, det stämmer. Rostrand fortsätter. Ja, då kanske Micke Lindqvist hade lite att berätta för Lasse Johansson laget. Ja, och samtidigt har man ju bytt coach och några spelare naturligtvis kvar då, men ja, Tommy Hansson har ju satt en liten annan prägel på det. Sen hade Micke var ju tyvärr lite problem med sin rygg och var lite skadad då, så att han hade en del matcher han inte kunde spela då. Men hade vi här igen. Jocke rullar väldigt bra och Sundsvall hänger inte med där då.
Barton med poäng. Och det var just det Tommy Hansson nämnde i intervjun tidigare, den här screensättningen och pick-and-roll-spelet. Och så får vi se att än så länge funkar det inte bättre för det. Nej, det är svårt även om man tränar på det, va? För när ska man släppa och när ska man ligga kvar, va? Jocke har ju börjat riktigt bra här. Han har petat i 8 poäng i en så här långt. Shane Edwards, 2 poäng. Frostar han kollade mot ringen men ändrade sig. Nu skjuter han istället. Han är helt...